Så mycket bättre, är nu inne på sitt fjärde avsnitt för säsongen, och hittills har vi fått se mängder av fina tolkningar i programmet. I vanlig ordning är det ett riktigt härligt gäng artister som samlats i huset på Gotland för att skapa musik och visa upp nya versioner av varandras låtar. Det har bjudits på skratt, djupa konversationer, spännande aktiviteter och en och annan tår. En av årets stora stjärnor är musiklegenden Lasse Holm. Men efter fyra avsnitt har det nu blivit dags för Lasse att bege sig av och lämna Grå Gåsen, när Per Wiksten istället tar hans plats. Innan Lasse åker passar då Sanne Salomonsen på att dela med sig av några varma ord till honom, som träffar rakt i hjärtat och rör artisten till tårar. Jag är så glad och så tacksam för att du är min vän. För att vi är kompisar. Jag har så jättemycket respekt för dig. För precis som jag har du levt med musiken i stort sett hela livet. Vi börjar bli gamla båda två och vi har fortfarande drivet, för vi älskar musiken. Den energin är så stark hos dig och det beundrar jag, säger Sanne. Du är så gullig, tack snälla, svarar då Lasse som blir uppenbart berörd och väldigt glad av att få höra de fina orden. Ja, men verkligen, jag älskar dig, säger Sanne. Då blir det svårt att hålla tårarna inne, och Lasse behöver samla sig lite efter den känslosamma stunden. Oj, oj, jag blir rörd. Det är inte ofta jag tar till tårar men fan, det var känslosamt, säger han till henne. Han förklarar sedan att han inför programmet beslutat att han skulle försöka hålla sig från att gråta. Men efter vännen och artistkollegans vackra hyllning blev det helt enkelt omöjligt. Jag tänkte att, i så mycket bättre, ska jag aldrig sitta och grina. Men det blev så, det blev starkt. Hon sa det så fint och så vackert, och hon är så fin som människa. Då blir man berörd, säger Lasse i programmet.